Okej, okay. En rätt linje går igenom punkten 3 och 5 och har lutningen 3 femtedelar. Bestäm A så att linjen även går igenom 5 och A. Så vi har K är lika med I2 suttra med I1 genom X2 suttra med X1. Så har vi K redan, lutningen är 3 femtedelar är lika med. Vi kan använda 3 och 5 först, så har vi 5 suttra med A genom 3 suttra med 5. Då har vi 3 femtedelar är lika med 5 suttra med A genom negativ 2. Så multiplicerar vi med negativ 2. Negativ 2. Så att den här blir 1, så har vi negativ 6 femtedelar. Negativ 6 femtedelar är lika med 5 suttra med A. Om vi suttra båda led med 5, så vi har negativ 6 femtedelar suttra med 5, där då negativ 5 är lika med negativ A. Om vi förlänger den här med 5, så har vi negativ 31 genom 5 är lika med negativ A. Så A måste vara, jag skriver, A är lika med 31 femtedelar. I B då, punkten på I-axeln där I är lika med negativ 4I, 4A. Det betyder att den är någonstans här. Så det betyder att vi har den här punkten är ju 0 och negativ 4a. Så att vi har 3 femtedelar är lika med. Vi börjar med 3 femtedelar fortfarande. Så har vi 5 suttra med negativ 4a genom 3 suttra med 0. Så vi multiplicerar båda led med 3. Så vi har 9 femtedelar är lika med 5 och därmed 4a. Så trär vi båda led med 5. Så har vi 9 femtedelar så trär med 5 är lika med 4a. Förlänger vi den med 5. Så har vi 9 så trär med 25. Det är negativ 16. Femtedelar är lika med 4a. Om vi dividerar båda led med 4, så har vi negativ 16 tjugondedelar. Det finns ju osynlig etta där. Är lika med a. Eller om vi förkortar med 4, så har vi negativ 4 femtedelar. Är lika med. Hoppas att ni ser den. Ni kan kanske ta. Så. Negativ. Nu ska vi titta på C. Punkten på x-axeln där x är lika med 3 minus a. Så om jag skulle visa i en koordinat då. Då ligger 3 minus a. Någonstans här i alla fall i x-axeln. Det vet jag inte. Men någonstans i x-axeln. Det betyder att i koordinat på den är 0. Så den här punkten är 3 suttra med A och 0. Så att om vi har k-värde som är 3 femtedelar är lika med, vi börjar med 3 och 5, så har vi 5 suttra med 0 genom 3 suttra med 3 suttra med A. Kom ihåg att sätta in i parentes om ni har två termer. Så har vi 3 femtedelar är lika med 5 genom 3 suttra med 3 plus A. Så har vi 3 femtedelar är lika med 5 genom, den här är 0, A. Så om vi multiplicerar båda led med A, så att den här A i
höger led blir 1. Och sen vi multiplicerar båda led också med 5. Så att 5 i vänster led blir 1. Så har vi 3a är lika med 25. Dividerar båda led med 3. Så får vi a är lika med 25 tredjedelar.